Hej. Välkomna till kvällens syntavdelning. Jag heter The Exploring Boy. Det här är Human.
Love.
som ju är världens största synthband. Och världens största punkband. Vi tänkte göra en punklåt här nu. Det handlar om Carema och alla de här 40 dagarna och sånt där. Som man får ligga i blöjor och sånt. Inte okej. Okay. Det heter 40 days. Ja, 40 days. Waking up on the floor, I didn't have anything to wear. I was around for more. What to do? Waking up on the floor, where am I and where's my clothes? I feel tired as all. What's it do?
en så kallad bitter låt. Här kommer en låt om alkohol som ni ska passa er för. Dansa till den här musselin och sen så. Det är ingen fara.
Bara för att mjuka upp en så kör vi en ballad. It's not like you said. If you give something to me, I hope it's just a map. There are so many people who thought before I did, you sent me through this. I did come before I quit. Get out of my head. Get out of my head. It's not like they said. Thank you.
Johan gjorde liksom den här shotgun-grejen med gitarren där. Det var jävligt snyggt. Alltid velat göra den själv. Fan också. Okej, okay, jag kör en sista låt. Sen får ni hårddanssynta till... Den här heter typ... Vad handlar väl om varenda jävel här inne förmodligen. Den heter Desperados. Yeah.
Tack så hemskt mycket. Det är som man gör 45 minuter väldigt korta. Ha jättetrevligt ikväll. Ses i baren.